beginning to look like not Christmas. Do ba dee da dee do do do. Ba ba dee ba dee be do. Ba ba dee ba dee be do do. Ba da ba be da be be do. Hej allesammans, hoppas ni mår jättebra. Det är jag. Idag ska vi slå in paket. Jag älskar att slå in paket och jag älskar att köpa julklappar. Yes, yes, yes. Men innan vi börjar så ska vi öppna dagens lucka. Och det blir lucka 3. Eftersom det är tredje advent idag. Men jag hittar inte trean. Där är trean. Ni som har likadan. Här har ni den. Ooh. Mm. Mm. Alltså den chokladen. Oj, flytta hela skiten. Den här chokladen är inte så jättegod än. Den kalenderchokladen. Innan älskade jag den, men nej. Mm, nej. Jag kom på en sak. Jag tänkte lägga detta i den här julklappen, men den här personen gillar inte mint. Så det går inte. Det var bara detta. Och då tänker jag... Här har vi julklappen. Detta är ett väldigt bra tips till din pojkvän eller man. Eller flickvän eller fru. tycker jag. Jag tycker de är jättesöta. Jag fick den så här. Så jag tänker att vi har det så. Vi har julpapper. Så. Oh. I like this. Mm-hmm. Ska vi skippa den här? Jag tänkte det skulle vara lite fin julpynt. Men här har vi en lite fin julpynt. Då rullar vi ut den. Så mäter vi så här. Så att vi... Just det. Okej. Okay. Denna, jag har köpt lite lyxig choklad. Och så sätter vi den på så här. Jag rekommenderar då att ha typ en korg eller en... Alltså någonting att lägga detta i. Så att man bara liksom kan lägga det så. Men nu lägger vi detta på kartongen. För då kanske de bara, aha, vad är detta för något knöligt? Så är det liksom inte bara platt och tråkigt utan det är något knöligt också. Och så tejpar vi fast den. Så gör vi... Okej. Åh! Mycket det här. Det står så här under. Detta köpte jag förresten på... Ja, så blir det. Men de här, jag vill inte prata för högt så att den personen jag ska ge detta till inte hör vad det är för något. Så detta, denna kartong, den köpte jag på Findik. Och det finns massa fina grejer där. Och då, just då så var det frifrakt så det tänkte jag, jag passar på. Ja, och kolla här. Ja, så står det Mrs. och Mr. Fint och gulligt. Åh, I love it. Och så klipper vi rakt nu. Som Jennifer aldrig kan göra. Alltså det är så fint julpapper. Jag vill inte göra sönder. Jag ska vara helt ärlig, jag är sämst på att slå in julpapper. Alltså, ärligt talat, jag är sämst på det. Så, mobba mig inte. Vad gör alla hårstrån här för? Vad vill ni mig? Oj. Vad är detta? Va? Kolla här. Så här, hackigt. Du. Jättevackert Jennifer. Du är så bra på att slå in julklappar.
peppar. Men visst, man ska ju göra det man tycker är roligt. Eller hur? Vad tycker ni, ska vi göra lite så här julrim sen också? Hörrni, jag tror det är lite fel. Vi försöker öppna detta försiktigt och bra. Då gör vi om det. Så hörrni, nu har jag bytt håll på dem. Så att här är underdelen och här är toppen. Nu ska vi sätta på den här. Så, och så sätter vi den så. Tada! Hoppas den håller här nu. Kolla! Alltså jag, det här är jättefult. Okej, hörni, jag har varit nere i källaren och hittat ett julkort. Och här inne så skriver vi ett julrim. Nu kan vi båda bli Mrs. and Mr. Så vi blir som ett klister. Nu kan du också dricka i lugn och ro. Så att du kan sjunga tjoho! Okej, hörni, jag kommer på ett rim nu, efter 1000 år. Det är inte så speciellt, men jag tänker så här. Nu kan vi båda bli Mrs. and Mr. Så vi blir som ett klister. Tillsammans med kaffe och choklad så kommer du... Ja, så kommer du nu bli jätteglad. Jag är jättedålig på att dra på kameran, men vi avslutar lite snabbt. Vi ska sätta fast den här, tänker jag, eller så... Ja. Tada! Så är det. Visst blev den fin? Alltså den blev jättesös, tycker jag. Liksom... Bara lite koppar. Aj, nu har jag fastnat. Bara liksom två speciella koppar och lite choklad och julrim. Det blir... Hörrni, tack för att ni tittade och lycka till med ert julklappsinslag. Ja, det kommer komma upp en till. Om det kommer komma upp fler vet jag inte. Men det får vi hoppas på. En till kommer i alla fall snart upp. Så se fram emot den, så syns vi imorgon igen. Hejdå!